Tjej och Kim, det här var Joakim. Välkommen till min kanal. Idag har jag Cabbe med mig. Yep. Hej. Hello. Vi ska köra ett spel idag. Vad heter det? Football Legends 2016. Och med det så kan man vara båda på samma tangentbord. Så det blir intressant då. Mm-hmm. Och ja, du får väl köra igång och välja vilket lag du ska vara. Eller vad spelar. Yep. Tar vi den. Random match. Kör du Ibra eller? Jag vet inte. Ja, vi tar Ibra. Ja. Jag kör samma då. Ja, för samma. Ja, han. Ja. Då kör vi igång. Eller vad? Ja. Och just det. Då ska du på min sida. Men, mup. Oh, eller hur? Oh. 1-0. Det är, man kör på tid. Jag kommer inte ihåg vad fan det var. En minut. Yes! Fuskare? Nej, det var ingen fusk. Man kan slida. Den nu. Brinnande Beisa. Keita. Woo! Ja, men eller hur? Du fuskar. Nej, men så får man inte göra. Var är domaren? Yes! Nu gjorde jag ledat själv. Nu bölar Zlatan. Nej, nej. Yes, oh, ribba in. Åh, så tar du bollen. Där gjorde jag något jäkla specialare. Nej. Eller hur fan kunde du rädda den? Nej, nej, vi springer raklänges. Ja! 4-3, kom igen nu. Man får ju kramp i handen. Det får man. Något jävligt. Och han studsar som en jävla känguru. Nej! Sköt in Zlatan i Möller. Nej! Åh. Nej, nej, nej. Hallå? Nej, yes. Nej, nej. 5-4, kom igen här nu. Nej! Ja. Så gör du ett sånt flippmål då. Yes, gör det eller något. Kom igen, 6-5. Spänningen är... Nej! Yes! Åh. 7-6. 7-7! Spännande. Undrar vad som händer om det blir lika. Ja! Nej! Ja! Vilken jävla tur! Nej! Nej! Nej, 8. Nej, 8. Kom igen, nu rycker vi. Ja! Nej! 9-10. Jag tar det. Nej, nej! Och så missar man. Nej! Tokar man. Nej, vad han bölar. Vi spelade innan också, men det blev lite uff om inspelningen. Du vann faktiskt, Kasper. Men jag vann nu, och det är det vi kör på. Skit i det, Cabbe. Bättre lycka nästa gång. Ha det bra. Ja. Så. Hej. Hej.